och någon som är van att ha ljuset på sig är Instagram-profilen Iris. Du har ju redan påbörjat din, vad ska man säga, din karriär i offentliga rummet lite grann. Ja. Berätta. På Instagram, jag har 20 000 följare. Hallå, hallå! People sing around. Jag heter Iris, jag är 18 år och kommer från Strängnäs. Jag tycker att jag har ett spännande liv, det är därför många följer mig. Jag reser ju bort ganska mycket, jag åker hit, jag åker dit. En perfekt selfie. Man tar upp mobilen och sen så lutar man lite huvudet och sen ler man. Ja, och sen så trycker man på den här knappen. Tror du att juryn kommer att se hela din potential? Jag hoppas det. Mm. Jag har ju övat på allt. Inte bara liksom själva sången utan scenspråket. Och okay. Men jag hoppas det. Toppen. Instagram har aldrig varit min dröm att liksom lyckas där, men musiken har ju varit en dröm. Vad ska jag säga? Du måste ta lite lugnare. Du ska andas lite mer. Du vill köra snabbt, snabbt, snabbt. Jag är bra kritiker, kanske ibland lite för hårt. Men hon vill göra det här som pappa och som bästa vän. Så jag står alltid bakom henne. Lycka till. Tack. Nu gör vi det här. Nu kör vi. Lycka till. Tack. Och vi får tjuvkolla. Kolla. Kan man köra det? Ja, man kan kolla. Mm. Ah. Hej. Hej. Tjena. Att glida in. Här, eller hur? Att glida in. Du är ju otroligt cool tjej. Ja, tack. Mm. Det är båda gott det här. Alla är ju nu, vi alla jättenyfikna på. Mm. Var ska du sjunga? Born This Way med Lady Gaga. Mm. Okej. Okay. Får börja? Ja. My mama told me when I was young, we're up on superstars. She hold my hair, put my lipstick on. Listen to me when I say, I'm beautiful in my way. Cause God makes no mistakes, I'm on the right track. Baby, I was born this way. Oh, there ain't no other way, baby, I'm on the right track, baby, I was born this way. Iris, det känns, du gör liksom massa rätt inom kaninöron. Både kanske då med hur du leker på Instagram, hur du sjunger och hur du rör dig och dina blickar och sånt. Ändå är det något som inte stämmer här. Du byter tonarter konstant och det är väldigt... en bra tumregel att man ska kunna hålla sig inom samma tonart. Så ska man sjunga som typ när du ska försöka få... Jag vet hur det går. Tyvärr. Hon ville sjunga det här, säger hon. Om man sjunger som Beyoncé eller Aguilera, då måste man vara bra som dem. Eller bättre. För varje Instagram-grej så tar det gånger tre. Halvtimme så sjunger en och en halvtimme, annars får du inte Instagramma. Okej? Okay? Bra regel. Bra regel. Bra regel. För mig får du ut nej. Kör. Tack för att du kom ändå. Nej, nej. Det är bara lugnt. Det kommer bli bättre nästa gång. Det är bra. Okej. Okay. Ja. Jag blev riktigt, riktigt nervös. Jag kunde knappt prata. Men jag är fortfarande stolt för att jag kom hit. Så att jag ska fortsätta som jag har gjort hittills. Och söka nästa år. Fortsätt rumma. Ja, vad fan.